Kalle, jag vill visa på Polaroids historia. Kult. Kolla här. Det finns en anledning till att Polaroid var de första solglasögonen i rymden. Dess polariserande effekt hjälpte nämligen astronauterna att se bra. Gissa vilka solglasögon Charles Lindberg hade på sig när han korsade Atlanten. Just det, Polaroid. Polaroid var inte först på månen. Det kan vi aldrig hävda att astronauterna hade Polaroid på sig. Charles Lindberg hade absolut inte Polaroid, för det fanns inte ens när han flög över Atlanten. Polaroid existerade inte ens då. Och vi behöver inte ljuga, för att vi har en bra produkt som vi älskar och som men alla... Men folk kommer inte kolla upp det. Det är inte så att du går in och googlar. Tack, men nej tack. Ja, men du säger ju nej till allt.